Hjärtligt välkomna ska ni vara till Vampire the Masquerade Clan Quest med mig, eran värd Monolithus. Det här är ett bra spel. Det här är ett riktigt bra spel. Och ni kommer få se varför. Clan Quest är ett mod, ett ganska stort mod som har Camarilla Light-moddet i sig, som har Clan Quest-moddet givetvis, som har Unofficial Patch-jäveln i sig, Unofficial Patch Plus, vilket jag tror att jag sänker. Så det har saker som inte blev klara i spelet är med. En massa buggar är fixade. Det här moddet lägger till en massa nya lines, en massa nya dialoger, nya quests, allt möjligt. Och jag har aldrig kört Clan Quest som sagt, och jag ser fram emot att leta upp detta. Bara musiken får mig att bli helt mumma. Så vi hoppar in. Habba habba. Ja jävlar. Så. Character creation. Då får vi två alternativ. Då gå direkt till character sheeten och gör vad du vill, eller svara på lite frågor för att se vilken typ av vampyr som du kan som du kan spela som. Jag kommer att göra ändringen, men vi svarar på frågorna. Jag vill vara male, för jag är en man. Some drunken mortals attempt to pick a fight with you in a bar. Do you... Jag tänker tvåan där. Clear the place out with a mere wave of your hand. Ja tack. A bouncer at the opening of an exclusive nightclub won't let you inside a party with all the beautiful people. Do you? Jag tänker tvåan återigen där. Han smyger in. You were mugged last night. It wasn't life-threatening, but you want to take some measures to make sure that if it happens again, you aren't defenseless. Do you? Sign up for martial arts class. Next time they try it, you'll break their spine. 2. Start carrying a knife and conceal it in your belt. Next person who tries it breathes through a hole in the neck. 3. Buy a gun. The next mugger is sidewalk meat. Jag tänker trean. While in a club, you spot your ex-roommate who skipped out after taking your stuff and leaving you with a stack of bills. He looks dead drunk. Do you? Jag tänker tvåan. See you in court, buddy. You're at a nightclub, having a damn good time when you realize you're out of money. No cash, no fun. Do you? Seduce somebody and have them pay for your drinks. Time it just right so you can snatch a bottle when the bartender isn't looking. Go home and read a book or listen to music. Something more intellectually stimulating than wasting life. Ja, klubblivet är ju inte riktigt min grej. Men det låter lite så hardbrett och jag ska gå hem och läsa en bok och lyssna på musik. Fast jag lyssnar ju mycket på musik. Ja, skitsamma. Vi tar trean. The new neighbor is gorgeous and you want to see a lot more of them. Do you? Vi tar tvåan. The world's a cruel and unforgiving place, but you've gotten by so far. Why? It may be cruel for you, but for me it's hilarious. Because the world bends to my will. Vi tar tvåan. Ventru clan. The Ventru are nobles of the undead, represented by the power brokers and the executives of various Fortune 500 companies. Ventru are known to be arrogant and quite capable of dominating conversations, but also can be the charismatic leaders of the undead.
Your vampire's attributes and abilities have now been determined and entered into its character sheet, which you will see next. After your tour of the character sheet, you may make changes to the character or simply play it as is. Okej. Så. Då ska vi se hur de har satt. Ja, just det, ser det som Valek. Valek för övrigt är vampyren i Vampires av John Carpenter, den filmen. Han är huvudvampyren där och han är så jävla bäst när det gäller... Det finns ingen vampyr som ser mer vampyr ut än Valek i den filmen, men jag tänker vi heter Monolithus. Vad har vi varit på då? Jo, vi har Brua. De är brötiga, de är lite rebelliska, de är arga och grrr. Och ja, det står ju här nere vad de är bra på och inte bra på, så om ni vill se det mer så är det bara att pausa och läsa igenom. De är bra på styrka och de är bra på att slåss och sånt. Så de har... jag ser att man har 5 discipliner istället för 3. Det är ju en ganska stor förändring. Blood heal, blood buffs har ju alla från början. Annars brukar man ha typ celerity, presence, potence. Celerity gör att man blir jättesnabb, och ju fler poäng man har desto snabbare blir man. Och den varar längre också. Nice. Presence. Ja. Can manipulate others emotions. Ger dem minus i olika saker. Majesty. Potence gör att man blir starkare och slår mycket hårdare och ja, extra damage caused by the supernatural strength cannot be defended against. Det är nice. Så väldigt brötig, inte så bra på det sociala och det mentala och sånt, men de är nice. Som i Gangrel, de är lite samma sak, de är lite loners, lite most in tune with the beast within, som är det här monstret som lever i alla vampyrer. De har en väldigt intressant disciplin som heter protein. Som gör att de mer eller mindre blir mer bestlika. De får klor och de får infrasyn, tror jag det är. Gleam of red eyes. Heat vision, ja. Så får man claws, protection of the beast, så man tar mer. Hunter of night, man får mer skada. Och sen shape of the beast, eller war form som det heter i vanilla-versionen. Då förvandlas man till en helt annan varelse. Och gör väldigt mycket skada i närstrid då. Så det här är också en närstridsklass. Om man vill köra den typen av playthrough så är det bara att göra det. Då skulle jag rekommendera Gangrel. Jag gillar Gangrel-klanen. Jag har till och med den här biten tatuerad på mig. Väldigt förtjust i den här klanen. Malkavian är väldigt intressant. Man kan välja history också. Intressant. Får vi kolla mer på sen. Det är också någon sån här mod-grej. Malkavians är galna. De har unik dialog genom spelet. På grund av deras galenskap. Och andra vampyrer är lite rädda för dem för att de är som de är. Så vill man ha en väldigt unik playthrough så kan man ju rekommendera Malkavians. De har aspects som disciplin som gör att man ser auror. De har dementation som är deras unika grej. Då har man 5 olika spells mer eller mindre. Hysteria, Insight, Babble, Shattered Minds och Lingering Melees. Så heter de inte i Vanilla. All voices of dementation are dumped them into one top. Okej. Okej.
deadly for humans, great damage to supernaturals. Okay. Sen har vi obfuscate, vilket gör en osynlig. Vilket är väldigt användbart ibland. Och då blir den bättre att vara längre. Ju mer poäng man sätter in i den, ju mer pluppar man sätter in. Så en väldigt intressant klan. Eller klass, eller vad man vill kalla det. Eller ja, det är ju klan, det står ju här. Men det är inte vad jag kommer köra som. Sen har vi Nosferatu. Och det här är också en klass som har en väldigt unik, som gör att din playthrough blir väldigt unik på grund av hur de ser ut. För spelet heter ju Vampire the Masquerade Bloodlines. Och man har någonting som heter, ja här är det ju, Masquerade. The Masquerade is the code of secrecy that hides vampire existence from humankind. Violations of the Masquerade will lead to ambush attacks from human vampire hunters and scorn, contempt or worse from your fellow kindred. Kindred är vampyrer. If you lose all Masquerade points you will lose the game. Så om man syns, om människor ser en i staden eller vad man ska säga i vissa områden som Nosferatu, så kan man förlora Masquerade points. Man måste ta sig runt på helt andra sätt. Och de kan aldrig få appearance, alltså seduction. Det existerar inte för dem. Men de är väldigt kraftfulla. Dels är de bra i närstrid, för de har potence, som vi pratade om tidigare. Sen har de ett annat spellträd som heter animalism. Okej, det är en passiv alltså. Gör att du får mer blod från djur. För det finns råttor och sånt till exempel, som rötter som du kan suga blod. Okej. Kolla på nearby ravens för taktik över taget. Just det. Pestilence, den finns i alla fall i Vanilla. Fast jag tror det är level 5 i... Mastering the art of animalism, the vampires learn to harness and control the beast within. This ability allows the vampire to enter and leave a frenzied state at will, gaining all its benefits. Ja just det, om man har lite blod på sig, eller om man i princip inte har något blod på sig och törsten tar över, så tar the beast within över. Och då tappar man kontrollen över karaktären, då blir den ett vilt djur i princip. Och det är ju inte så trevligt. Men animalism, då kan man utnyttja the beast within och man blir väldigt kraftfull i den formen. Och får en massa bonuser till olika grejer här på sin höger sida. Och jag tror de flesta av de här sakerna säger sig självt ganska mycket, så ja. Förutom den här då, dashing, kan du ju pausa om ni vill se lethal och aggravated. Claws, fangs, fire and electricity. Helpless against fire and electricity. Ja, de är väldigt svaga mot eld framförallt. Sen obfuscate är ju naturligtvis extremt användbart som Nosferatu. Om man vill spela som dem. Men det ska jag inte göra. Toreador. De är lite snobbiga, lite överklass. Vad är det står? Artists and visionaries and high society. Mycket den typen av. Så de har mycket, de har en extra plupp i appearance. Och så kan man få upp till 4 appearance direkt så bara. Ja, så det är lite så de funkar. De har celerity som kan röra sig snabbt. De har presence som kan göra folk svagare runt dem. Och aspect så de kan se auror. Blood heal har vi inte kollat än förresten. Improves the character's health regeneration rate. Okej. Ja, det är allt det gör. Ja. Ja, men det är ju rätt användbart. Speciellt senare i spelet. Så det här, jag tycker det är en ganska ointressant klan.
Nej. Vi går vidare. Tremere. Det här är ett väldigt intressant klan. Det här är magiker, blood sorcerers. Och de är lite hatade utav de andra klanerna. De är väldigt misstrodda och ingen litar på dem riktigt. För att de vaktar sina magier och sina färdigheter med extrem avundsjuka och rädsla för att de ska spridas ut och sådär. Och de har ju då en unik disciplin som heter thaumaturgy eller blood magic. Och då har du blood strike. Skickar iväg en liten blodprojektil som träffar fienden och som om du står still, i alla fall i Vanilla, om du står still så kommer den tillbaka till dig med blod. Så det kostar 1 blod och skicka iväg den, så kanske han kommer tillbaka med 2-3 blod om du står still. Så ja. Blood purge. Den är nice. Gör att alla fiender som är väldigt nära dig, runt dig, börjar spy. Och de börjar spy blod då. Och då kan man passa på att göra väldigt bra skada på dem medan de spyr. Blood form. Den här är ny. Thick layer of blood develops a tremere absorbing. Det är en blodsköld alltså. Väldigt intressant. Theft of Vitae. One of the Tremere's most incredible powers is the ability to feed on their victims from a distance. Doing so costs no blood, but panics the victim and is a masquerade violation. Okej, så den är väldigt bra i strid då, antar jag. Om man Cauldron of blood. Ja, i Vanilla heter den blood boil. Offret lyfts upp i luften och blodet i kroppen börjar koka. Och det blir en blodexplosion utav det. Och så står det: few beings can survive even a single attack from this horrific power. Den gör mindre skada på undead, alltså andra kindred eller andra vampyrer och dylikt. Men jag är väldigt förtjust i de här. Så inte klokt. Och sen har vi Venture som vi blev defaultade efter frågor. Och det är som det stod där, de här är ledarna oftast i vampyrvärlden i The World of Darkness. Virtuous leaders of the Camarilla. Och vi kommer lära oss mer om de olika sekterna i spelet. För det finns några stycken. 3 som jag känner till just nu i alla fall. Jag är inte superhundra på den här världen, men jag kan lite grann i alla fall. Så där jag kan fylla in med lite information kommer jag väl försöka göra det. Men har jag fel så blir jag gärna rättad. Så ja, så är det med den saken. Men jag vill spela som Tremere. Och deras andra discipliner är Dominate, vilket är en grej som även Venture har. Det är ett spellträd. Trance. Ja, det är som att offret somnar stående ungefär. Och den kostar inte blod heller här i den här versionen. Så kan du smyga upp på dem och få in ett första slag eller skjuta dem i huvudet eller börja dricka deras blod om det går. The Forgetful Mind. Alltså den kostar inte heller blod. Coolt. Tyrant's Gaze, vad gör den här då? Can strike immortal fear into anyone that meets his eye. The mental assaults. Som du möter en väldigt kraftfull människa till exempel, så är den väldigt bra om du kan börja om du börjar dricka deras blod. För om du det finns vissa fiender som kan, om du försöker med efter feed på dem, så
är inte alltid det funkar. Feeding failed eller så där står det då. Och om man kan ta ner den defensen. För om du dricker upp deras blod helt så dör de ju liksom. Det säger sig självt. Shine the psyche. Human psyche over large location to one's single conscience. All foods. Okay. This ability does not cost blood. Fan vad bra. In blood, still the mortal flesh. It can literally stop all bodily functions of the target with a mere thought. The unfortunate victim will quickly die as well as anyone near him. Though most supernaturals can survive this mental attack, they will take great damage. Ooh. Dominate är riktigt bra här. De har även Auspex som vi inte direkt har pratat om, men ja, man ser auror och så ger ett poäng i wits perception. Kan vara väldigt användbar. Och den bryter inte mot the Masquerade heller. Vissa discipliner, jag menar om du kan röra dig jättefort till exempel och en människa ser det så blir man vad fan är det? Ja, då har du brutit mot the Masquerade. Dominate, nor do they risk violating the Masquerade som det står här. Så de här kan man använda som man vill. Thaumaturgy bryter ju mot the Masquerade. Det är ganska, jag menar det är blodmagi, det är ganska uppenbart. Men jag kommer att spela som en nu fick jag in en järnfis här. Jag kommer att spela som en Tremere. Vi får kolla in de här olika histories och se vad de gör. We're living in the age of soccer moms. And don't you know it? Yeah, hobby might be pulling down 7 figures, but you're gonna end today planning and green the tropes. Swap the prior to... okej, så det byter ut så man har... jag förstår. Det byter ut vart man får extra dutter och sätter. Eldritch Prodigy här såg intressant ut. Okay, you have a natural gift for the dark arts of thaumaturgy. In case to greater effect than most Tremere, thaumaturgy is your all-consuming passion to the exclusion of nearly every other pursuit. Your thaumaturgy effects last longer and are more powerful, however you suffer a 1-point penalty to any experience award of 3 or more. Så man får betydligt mindre XP genom spelet. Men thaumaturgy är bättre. Eldritch Prodigy, ja det är vad jag vill. Men den... Absolut inte. When Tremere's Diablerise solo. Diablerise är att när en vampyr i princip dricker upp allt blod och så från en annan vampyr och får dens krafter. Det är Diablerise som jag har förstått. But your thaumaturgy only does half damage. Så det finns ganska intressanta grejer. You can never raise dexterity perception above 3, but when you use blood buff it lasts slightly longer. Tremere har redan en minus i strength, dexterity, stamina. De kan aldrig öka det över 4. Om jag minns rätt. Här fanns det inga texter. Men jag vill göra mer skada. Det är så mycket XP jag kommer förlora, men jag gillar att använda de här magierna.
Ja, vi kör Eldritch Prodigy. Fuck it. Jag kommer inte köra... Jag tror inte jag kommer köra så mycket närstrid. Jag är inte så bra på det heller om jag minns rätt. Men Dexterity plus i lockpicking och sneaking, det är användbart. Så det tar vi. Social, nej. Det är klart det är väldigt användbart. För det är mycket konversationer i spelet. När jag pratar med någon så kommer jag givetvis vara tyst. Och så kommer vi lugnt och försiktigt gå igenom de olika alternativen. Perception, intelligence, wits, defense, hacking, ja. Research, ranged, ja vi kommer använda pistoler och grejer och inspection är bra så det tror jag vi kör på. Men defense är bra och hacking är också bra. Intimidation, subterfuge, dodge och mer defense och brawl mer unarmed, så vi tar 2 poäng i dodge så vi får upp vår defense till 4. Firearms så vi får upp range till 3. Så ja, security, stealth, nej. Kan vi sätta senare i så fall. Här ska vi se computer, finance, inspection och rhetoric, den är ny. Den heter någonting annat i Vanilla. Jag kommer inte ihåg vad dock. Jag tror vi kör så. Grejen är att ju mer pluppar du sätter någonting desto mer XP kostar det, så du sparar på en del XP genom att sätta så här. Tror jag i alla fall i längden. Så tror jag. Och här sätter vi i thaumaturgy, så vi får blood purge. Sen då har vi ju humanity då. Det är väldigt viktigt. För ju högre humanity du har, desto mindre chans är det att du får frenzy, att the inner beast tar över då. Har du låg humanity så är chansen, det står det, you will frenzy more often. Ja. You will frenzy more often if your humanity is low. If you cause the death of an innocent human, you will lose humanity. Although monsters by nature, most vampires cling to humanity to survive in the mortal world. Humanity is the ability to keep your predatory nature at bay and your first line of defense against friends. Så du kan få humanity, du kan sätta XP hit, men det är inte riktigt värt det tycker jag. Du kan få plus i humanity genom att göra goda gärningar. Vi kommer att se det senare i spelet. Men jag tror vi är redo. Så nu blir det introfilmen. Och jag kommer vara tyst genom den. The Embrace. Good evening. My
kindred. My apologies for disrupting any business or interfering with prior engagements you may have had this evening. It's unfortunate that the affair that gathers us together tonight is a trouble. We are here because the laws that bind our society, the laws that are the fabric of our existence, have been broken. As Prince, I am within my rights to grant or deny the kindred of this city the privilege of siring. Many of you have come to me seeking permission, and I have endorsed some of these requests. However, the accused that sits before you tonight was not to refuse permission. Indeed, my permission was never sought at all. Nej. They were caught shortly after the embrace of this child. It pains me to announce the sentence, as up to tonight I considered the accused a loyal and upstanding member of our organization. But as some of you may know, the penalty for this transgression is death. Know that I am no more adjudicator than I am a servant to the law that governs us all. Let tonight's proceedings serve as a reminder to our community that we must adhere to the code that binds our society, lest we endanger all of our blood. Forgive me. Let the penalty commence. Which leads to the fate of the ill-begotten progeny. Without a sire, most children are doomed to walk the earth never knowing their place, their responsibility, and most importantly, the laws they must obey. Therefore, I have decided that this is bullshit! If Mr. Rodriguez would let me finish, I have decided to let this kindred live. They shall be instructed in the ways of our kind and be granted the same rights. Let no one say I am unsympathetic to the plights and causes of this community. I thank you all for attending these proceedings, and I hope their significance is not lost. Good evening. Ja. Your sire, tragic, my apologies. But you see, there is a strict code of conduct that all of us must adhere to if we wish to survive. When anyone breaks these laws, they undermine the well-worn fabric of our centuries-old society. Understand my predicament. Allowing you to live makes me directly responsible for your subsequent behavior. So, what I'm offering is not generosity, but the opportunity to transcend the fate woven by your sire. This is your trial. You will be brought to Santa Monica. There you will meet an agent by the name of Mercurio. He will provide the details of your labor. I've shown you great clemency. Prove it was more than a wasted gesture, fledgling. Don't come back until you do. Good evening. Ja. Där hade vi då prinsen av Camarilla, Sebastian Lacroix. Då är vi ute i spelen. Så här ser vi ut. Ja, nu kan jag inte... Vill man se hur man ser ut om man får lite nya kläder och sånt, så kan man trycka på C och gå in på info. Får man så damage 125%. This experience game. Penalty can raise no physical attributes of the blood buff display above 3. Aha! Thaumaturgy limited dominate in dialogue. Okay. Det här är då tutorialen. När vi kommer ut här så kommer vi bli ambushade, eller vad man ska säga. Vi kommer bli lite överfallna utav What a scene, man. This is
Once, let me show you the ropes. Wait a sec. Who are you? I'm Jack. What's important is I'm offering help. You make it back from Santa Monica with your hide and we'll trade life stories, okay? Till then, I got about this much time. You wait around. Det är trean, what happened in there? Don't worry, kid. You'll adjust. I'd love to explain it all, but time's wasted. You want some help or what? Och vi kommer gå igenom tutorialen så vi tar ettan. Okay, I could use the help. All right. Why don't we step out back here? Right, stuff in there, huh? This is much better. Now we ain't got much time, but I figure somebody should fill you in on the bare bones stuff at least. Could save your hide. You look wobbly. You even had a drink yet? No. Oh man, we're popping a cherry here. Oh, you're gonna love this. Alright, check it out. Blood, it's your new rack of lamb, your new champagne, but your new fucking heroin, kid. Get ready though, cause hey, it's never as sweet as the first time. What do I do? Now around the corner there, I saw this human, or SOB can't find his car. Alright. You go down there, cast him. You creep up on him. You bare those little fangs and feed. Don't worry if you weren't captain of the wrestling team or something. Because it'll come so naturally you think you've done it 1,000 times already. Won't he become a vampire then? Forget that comic book crap, kid. It don't work that way. Now go for it. Be sure, though, that this is important, so listen up. Be sure not to train them dry, okay? Might be hard to resist, but don't kill them. All right. Nu i vanliga spel så tappar man inte blod över tid. Men i Camarilla-versionen, Camarilla Modlight, som ingår i den här, så gör man det. Så man måste hålla lite utkik på, eller jag måste hålla lite utkik på mitt blod. För jag kommer tappa blod över tid. Så han vill att vi ska smyga runt här och ja. It is important that humans do not see you feed on other humans. Och då kommer det en blodmätare där då. Ni kommer se alldeles strax. För jag kommer smyga bakom den här snubben och trycka på F. Och det här är en människa med väldigt mycket blod i sig. Väldigt bra blod, eller vad jag ska säga. Så det. Då har vi fullt blod. Hi Jack. Hell yeah, you're feeling it. I can see it in your eyes. You're a born-again predator. Feel that blood bubbling inside you, lifting you up. That's it, kid. That's what it's all about right there. I don't know how I feel about it, but it does feel good. Alright, you got the blood, you're feeling all kick-ass, feeling better than your best day living, but wait, it gets better. All kindred. Kindred, that's our word for vampire. All kindred have a few things in common. Things that set them right square above humans on the food chain. Yeah, like what? Like sharper senses, a body that can take a beating, and if you play your cards right, eternal life. That's no sure bet. Still, a chance at immortality is not a bad deal. And that's just for starters. French benefits for joining the club. So I'm going to live forever? Well, you can still be destroyed, but forget the books and the movies. Garlic, worthless. A cross, shove it right up their ass. A steak, only if it catches you in the heart, and then it just paralyzes. Running water, that's no problem. I bathe. Okay. Now, a shotgun blast to the head. Oh, that's trouble, boy. Fire, that's real trouble. Sunlight, well, it's sunrise. It's all over, kiddo, okay?
Got it. Okay now. The fuck is this? Ja, man använder E för att använda saker. You get inside here and head upstairs. Meet up in a bit. Just gonna see what the ruckus is. Okej. Ja, vi ska... Ja, jag kan hoppa. Nej. Där har vi vår lockpick. Your feats are the combinations of your various abilities and attributes. The higher your feat scores, the better you are at the activities they influence. Inspection is a feat. It is the combination of perception and investigation. It allows you to see hidden and secret things. For example, the lockpicks on the crate in front of you. Ja, jag kan plocka upp saker. Så om man har tillräckligt hög inspection så lyser det så här blått om saker som man kan plocka upp. Och lockpick är väldigt användbart. Come down here. Stay away from the window. Oh, it's a Savant raid. Savant. They're spare this shit for later. Savant. They're mostly mindless, bloodthirsty assholes. That's all you need to know for now, alright? So what's up? The Savant got wind of the gathering here, so they figured they'd raise a little hell and put a little heat on the new. What's the prince of? No time for political lunch. Job one, get out of here alive. Savant might be mindless, but they hit like a Mack truck. Raging savages. Nothing a fledgling like he was the best. Fledgling är en ny, eller en ung vampyr. Som jag har förstått det. What am I supposed to do? Shh. Heads up. Back away. Och där fick vi se lite animalism spells. Den sheriffen där är en kangaroo. Dumb, frenzied Savant bastards. Alright, we gotta move out the back quick. I'll stay and keep a watch out. You get us into the office. The door's around the corner here. I'm on it. Ja, trycker vi på L så kommer vi till questloggen. Då är vi i downtown just nu. Jihad for beginners. Och jihad med Y där, det är typ vampyrkrig eller vad man ska kalla det. Mellan olika sekter då. Så, då ska vi använda lockpicking. Combination of dexterity and security. Schmackabank. Shortcut. Well, nicely done, though. Not exactly an angel in life, were you? I know how to handle myself. Cool. Now, if you want a lesson on how really not to act, take notes from those Savant assholes. You're a big bad vampire. Yeah, great, congrats. Now keep it to yourself. You go for and beat your chest in. That's what you can expect. Wait, I've still got that list of people from high school. Why not? It's the same reason you don't let humans see you feeding. It's why the wolf doesn't want the sheep to know he's there. It's also why you don't go juggling dumpsters or outrun the 815 from Sacramento. It's why you didn't know any of this when you woke up this morning. Ah, I get it. Keep our secret secret, and you make things easier on all of us. We're living in the age of cell phone cameras. Fuck-ups ain't tolerated. Makes sense enough, right? Well, it ain't a casual thing for a fledgling like you.
What do you mean? What could happen? That party back there with the guy in the suit and the killer gorilla? The assholes that put your sire to death? That's the Camarilla. They make a tiny business out of enforcing vampire laws like this. I see. And the Camarilla, so they're like the vampire good guys? Yeah, I'll tell you what I think some other time, maybe. I like to let people form their own opinions. Oh, alright. So what's next? Alright, now don't worry, because I know the area. You know what? I'm glad we're in this situation, you and I. It illustrates a point. You gotta utilize your surroundings. Okay, but what does that mean exactly? Do what you gotta do. Theft, destruction of property, breaking and entering. These will be the least of your sins before the night's out. So look around here. You gotta get out the back there. That magnetically sealed door. Must be a key someplace. I'll find it. Ja, då har vi det viktiga area indicator. Om det är en pistol som det är nu kan man göra vad fan man vill i princip. Är det Masquerade, alltså den masken, då måste man respektera the Masquerade. Då måste man vara försiktig med vissa abilities och ja, inte döda oskyldiga och sådana saker. Och har man det E1 där, Elysium, the story som sagt Vampire Neutral Ground. No combat or disciplines are allowed except blood buff while lockpicking. Sometimes you can use dementation or dominate in dialogues even in Elysium. Så det får man hålla utkik efter vad man är i för zon. In Masquerade areas, breaking the Masquerade can carry dire consequences, such as the unwanted attention of vampire hunters. After 5 Masquerade violations, your game is over. Your current number of violations is displayed in the upper right corner of your character sheet. Okay. Så då har vi lite olika alternativ här. Vi har man kan använda datorer i det här spelet och man kan hacka datorer om man har tillräckligt hög skill i det. Och om man trycker man Ctrl+C så prövar man att hacka datorn eller hacka lösenordet. Men har man inte tillräckligt hög hacking skill så går det inte, och då kommer det bara upp med ett random lösenord som inte är rätt. Lösenordet till den här står även här. Password shop. Så skriver man in safe och sen shop eller ska vi kolla så här. Så ja. Då man behöver bara hacking 1 tror jag för att klara det, så det är ju inga problem. Men det är ju som sagt tutorial-område. Då trycker vi in unlock. Safe doors unlocked. Och då har vi då shop key. There we go. Now take that key card and head out the back. I'll meet you out in the alley there. I'm gonna check out things from topside. Okay. I'm waiting on you, princess. To be honest, I ain't worried. You, however, ought to be. Och nu är han borta. Där såg vi den här blixt grejen där, det var Potence han använde. Den disciplinen. Det här är viktigt. Om man får gul skada då är det aggravated damage. Och det regenererar mycket saktare. Och nu ser vi även att jag snart har förlorat 2 blood. Fucking waste of unlight, these sabat vatos. Need a wing? Hey, look at them potholes. Those will close up soon enough. Better feed though.
down the stairs here. It's not the freshest catch, but it'll do. What's the difference? Blood's blood, right? Now, when it comes to feeding, it's quality blood you're looking for, not the quantity. Bums and lowlife don't pack the same punch that a healthy, well-bred human will. Juice bags with a pedigree. That's the good stuff. But you gotta take what you can get. You ever had a PhD kid? Ooh, that's good stuff. If you say so. Remember what I said, though. Don't kill them. At least not the innocent ones. You're a monster now. Make no mistake. One of the damned and the fallen. You need to hold on to every last shred of humanity you have. Let's say I get a little overzealous. What happens then? An innocent's an innocent. You kill one, even a worthless bum, even by accident, and it's gonna cost you a piece of your own humanity. Bring you closer to that beast you got welling up inside you. The beast? What exactly does that mean? The beast is always there, waiting to take over. When it does, it's like a wild animal wearing your skin. Desperate, scared, reckless. They'll do anything to survive, and it's you that has to deal with the consequences. So I can't kill anyone? That seems a little restricting. I said innocent humans. If some asshole levels a 12 gauge your way, you train him, skin him, and bash in his skull. Self-preservation is a vital part of humanity after all. My favorite part, in fact. I think I follow. The only way to fight the beast is to keep in touch with your humanity and don't go hungry. It's a fine line. Got it. Alright, now go feed. Careful though. He's gonna drain fast. Be back in a minute. Nu har vi förlorat 3 blod. Fan, man förlorar ju blod väldigt mycket snabbare än vad jag trodde man skulle göra. Ja, står det här att du får inte dricka för mycket och bla bla bla. Not quite as good, huh? Yeah, you can do worse. There's some rats down the way. You think I'm kidding? You can survive feeding on animals. You can stomach that kind of thing. Worse than a bum's neck. That scarf tasted like old gym socks. I'll give it a try. I'll think about it. Och då står det här att man kan äta eller dricka blod från råttor. Och då springer man ner här. Du måste inte göra det om du inte vill. Jag behöver inte för jag har nästan fullt HP och jag har fullt med blod. Just couldn't bear it, huh? Ah, it's okay. I like kindred society looks down on that kind of thing anyway. I can see why. I'm not down with rodent myself. Keep it down. Got someone around the way here. Not too much of a threat by himself, but you never know if there's more in shouting range. You're gonna have to sneak past. Sneak where? Across from us with the garage door. There's some double doors on the far side. I'll meet you inside. Just stay low and stick to the shadows. And don't let him see you. I'll do my best. See you in a minute. Alright, go. Gone! Sneaking. Ja, man trycker på kontroll så sneak man. Det fattar ju vem som helst hur det funkar. Och där står det då hur metan fungerar. Börjar det lysa gult så kan du bli sedd. Lyser det rött så om de ser dig så ser de dig. Och då står det en fiende där. Jag tycker det är enklare att se i tredje person. Just nu är vi säkra för han kan inte se oss alls. Och nu ser, om han tittar mot vårt håll så ser han oss. What makes you think that? The Sabatis, they don't have the most rigorous training. In fact, that poor sod is lucky if he knows he's a vampire. How can that be? He's probably just turned and beaten over the head. They like to do that, make shock troops, cannon fodder, put him out of his misery. I'll do my best. He is a vampire, so be ready.
I was born ready. Go get him. I'm on it. Ja. Your unarmed combat defeat is a combination of strength and brawl. Säger sig självt. Man kan blocka genom att trycka på tab. Men jag är inte intresserad av att slå ihjäl den så. Utan jag är mer intresserad av att waterpipe. Eller tire iron som det är i Vanilla. Kan man trycka på F1 så kommer man ner i listan här. That's that. Sounds like we got another pack moving to go. Sabiner going all out. Better head underground. Avoid straight bullets. Sounds like a good strategy. All right, head down into the basement through the grating there. Keep that tire iron handy. I'll be there in a minute. Okay. Och här har vi då en grej som inte är i Vanilla. Vi har en polis som vi ska prata med. Combat is not the only solution for sticky situations. You can also use your feats and disciplines in dialogue. When you are able to do this, your responses will show up in the different colors. When using higher resolutions, different fonts that are indicated below. Så röd då är domination som ni kan se. Kostar blod. Persuasion är blå. Seduction är rosa och intimidation är grön. Stop! You! Just stay back. Keep your distance. Now, who the hell are you? You involved in all this? Because I'm gonna raid with this in, and SWAT will be all over this place. Ja, vi kör väl... jag är ju en Eldritch Prodigy, så vi kör ettan. You will show me the way out. Yeah, okay. Alright. This way. This will lead us up to the warehouse. We can maybe sneak out that way. Go ahead. Oj då. Förlora humanity på det var ingen bra. Ja. Skitsa. Not sure what's going on. Sounds like the Sabat's getting scattered. I'm gonna keep your ear to the ground. Be careful going forward here. Could be a whole mess of the hold up. The more the merrier. Och här då ska vi pröva lite olika discipliner. Och i Vanilla så finns ju inte blood heal. Men blood buff finns. Blood buff går att använda för att få upp vissa stats. Och till exempel här så kan den här får jag nog inte upp för jag har inte tillräckligt hög lockpicking. Nej. Jaha, jag lyckas. Okej. Och så får man, det här beror ju på vilken klan man valde i början då. Så jag valde ju Tremere och då får man 3 unika Auspex Dominate Thaumaturgy och de har vi gått igenom. Och då visar de Auspex här då. Och då scrollar jag upp till Auspex. Då står det även att Auspex is not a Masquerade violation. Viktigt att komma ihåg så man kan använda den var som helst.
Hade nog gått smidigare om jag använt waterpipen där. Think they're clear out. No need to go stirring up the hornet's nest till we know the score, though. Head through here. Come to an elevator around the way. Meet you there. Don't let them catch you. If I'm not here in 10 minutes, call the president. If I'm not there in 10 minutes, call the president. Yeah, thaumaturgy is sorcery that can bend blood to powerful and terrible ends. Thaumaturgy is a targeted discipline. The effect and its length varies with each level. Use of thaumaturgy is a masquerade violation. Remember, it's a targeted discipline, so the higher levels won't show up on the mouse wheel. You have to link them to hotkey. Oh, de visar sig visst. Här är blood strike och blood purge. Vi har 2 vakter här uppe. Så vi gör så här. Tar fram vår tire, springer in här och... Gjorde lite mer skada, ja. Så där fick vi se blood purge in action. Och nu är det dags för dominate. Dominate is the vampiric power to bend others to your will. Dominate is a targeted discipline. The effect and its length varies with each level. With the exception of Tyrant's case, use of dominate is not masquerade violation. A masquerade violation. There is a guard up ahead, maybe 2 if you are Tremere. Jaha. Okay. 2 vakter. Nej, det är bara en. Wow. Okej. Jag älskar att Trans inte kostar någon blood. Det gör den så fruktansvärt användbar. When you can pick up an object and throw it, you will see this use icon. To pick up an object, press the use key, E. To throw it, press the attack key, blah blah blah. Thrown objects make noise and can be used to distract your enemies. There is a Sabat vampire up ahead guarding the exit. Crouch, find an object, blah blah. Säger sig självt. Man plockar upp en sån här. Jaha, okej. Nu är vi så då. Jag vet inte hur det skulle döda en vampyr, för jag tror inte de andas. So what do we do? They probably seen too much. Here, take this 38. Fucking pea shooter for 2 shots and take down a unit. Thanks. Well, I'm gonna want it back, so don't go die and lose it. I don't use guns much. They're noisy, they're clumsy, practically useless against vampires, but still, the kindred's gotta keep up with the time. And in modern day Los Angeles, that means coming strapped. Useless against vampires? Well, yeah, some are more lethal than others, of course. Watch out for those shotguns, Alex. Those things can smart, I tell you. I hear you. Head up, clear out what's left. Can't have them running their mouths about any of this. I'm gonna make sure there's no stragglers around outside. Okay. You have just been given a .38 revolver. Så ja. Range combat, combination of perception and firearms. Och det är någonting vi kommer köra lite med, så... Ja, den ser lite bättre ut i moddade versionen där.
Får vi vänta lite. Pröva att skjuta på flaskorna. Så ja. Tar en liten råtta också. Åh, så gott. Han ser oss inte. Det här är människor, så de här behöver vi inte oroa oss för speciellt mycket. Oj. Åh, vad irriterande. Golfklubb. Ja, det gick inte riktigt så bra som jag hade hoppats på. Så. Och då kommer Jack upp och så pratar vi med. That's it, kiddo. Just like that, it's all over. Everyone slinks back to their corners in the city for the night. That's it. It's all over. Until the next night when the Camarilla finds some way to strike back. Parry, dodge, spin and all that, and so on, and so on, and so on. So this is normal? Well, to be honest, it came at an interesting time, let's say. The Camarilla, the Sabat. Now, in LA, these are the new kids on the block. There's already plenty of kindred had stakes down in California long before them. Now, we got every ancient kindred rivalry playing out all over the city. A lot of tension out there. A lot of fear. A lot of jittery, high-strung predators clinging to their little pieces of eternity. Oh, boy. I think they're looking for you outside. Guess you've got a cab to catch. I was hoping to fill you in on a little bit more, but hell, you'll figure it all out. I will, but I would like to keep the gun. If you make it back, stop in at the last round. There's a bar downtown here. I'll fill you in on the politics. That's the stuff that'll kill you. Good luck. You have received 2 experience points. Ja, så står det med någon annan där. Då kommer vi till vårt haven. Och det här är ett AI disabled. What? Då kan vi upp lite grejer vi kan sälja. Så ja, här har vi då vårt lilla hem. Inte så mycket att se, men the blood packs. A massive gelatinous creature that washed up on the beaches of Providence, Rhode Island has scientists scratching their heads. Found by a jogger early on Tuesday morning who says he smelled it a mile away. The mystery creature is thought to be some form of giant octopus, though marine biologists that have examined the monster have commented that they have never seen anything like it in the cephalopod family before. They speculate that it could be from a yet undiscovered family of sea creatures. Our top story tonight, a derelict ship found floating 10 miles off the Los Angeles coast earlier this morning was towed into the port of Los Angeles a few hours ago. The ship was spotted around midnight by fishermen who contacted the Coast Guard after their attempts to hail the ship proved futile. Coast Guard officials are releasing very little information right now, but have identified the vessel as the Elizabeth Bain. No word as of yet as to the whereabouts of the crew, though the Coast Guard are asking any ships that had contacted the Elizabeth Bain to assist them in their search. We'll have more on the story as it breaks. A massive gelatinous creature. Ja, fick vi lite information där som kommer att vara användbar senare. Hello, LA. At your convenience, please come and visit me in my home downtown. I leave you this to guide you. Dark blood, our curse, a light this verse, the power I sense in one so young, can find me where burns the mystical sun. Strauss
Maximilian Strauss, tror jag. Tremere Regent. Han kommer att vara väldigt intressant och användbar för oss senare. Vi såg honom i interfilmen. Det var snubben med glasögon och en röd läderrock. Vi kommer träffa honom lite senare i spelet. Hey, the password for your computer is Sunrise. Keep the cash in the drawer, it's yours. I dropped you an email with my address. Come on over after you get settled. Mercurial. Och det är då agenten kamreraragenten vi ska träffa. Här har vi $100. Om vi trycker på I så kommer vi in i vårt inventory. Så vi har en östrogen pill bottle. Vi har en klocka så vi kan sälja 3 bloodpacks, $100 och vår keyring. Här har vi då våra vapen. Den här revolvern ser väldigt mycket snyggare ut med modden här alltså. I modden så var det ett mod som heter Arsenal mod någonting som jag antar att det finns mer vapen eller så kanske de bara ser annorlunda ut, det vet jag inte, men här har vi light clothing, ger ingen bonus av något slag och tar inte bort några stats. Det finns tyngre kläder och grejer och body armor och sånt senare i spelet som ger mer skydd men som tar bort dexterity om jag minns rätt. Så vi loggar in här. Email. Sunrise. A reminder. Mercury will contact you when you arrive in Santa Monica. Waste no time in meeting with him. SL. Sebastian LaCroix. Trycker vi på N så går vi till nästa mail. Penis enlargement. Watch the girls come running. Här har vi ännu mer reklam från Arthur. Vi kan få lite quest av honom sen. Så han är bra att komma ihåg. Arthur Kilpatrick. Hey, welcome to town. Come on over to my place once you get situated and we'll talk about what you'll need to get the job done. I'm going to pick up explosive right now, some astrolite. I should be back by the time you come over. I'm at 24 Main Street in number 4. Walk to the end of the alley and my building is the next one on the right. M. Och så är den här lite mystiska från en snubbe eller snubba som inte vet vem det är. The game begins, a pawn is moved. Och här avslutar vi först. Ja. Men jag tänkte vi avslutar första avsnittet här. Det ska bli väldigt intressant att gå igenom med det här moddet och allting. Och då som våran kära Tremere, min favoritklan. Så vi ses i avsnitt 2. Det här är Monolithus. Ciao!